And we are back. Tillbaka till Bush. Eh, sist vi såg Bush hade vi precis eh, skapat, vad är det här? Pyttelitet bostadshus. Ja, absolut. Vart vill jag ha den Vi sätter den där. Är den där nu? Jag vet inte. Hallå? Eh, men snälla. Så, jättebra. Eh, Pyttelitet bostadshus. Nej men jag vet väl inte, jag fattar ingenting. Jag är lika chockerad som ni är just nu. Ah, ja whatever. Vi, vi är punk. You have no money. We need to get the mula. Okej, okay, vi kan ju börja med att vi går hem. Ah! Eh. Gå hit mm, Okej, okay. ha ett hem värt 50 000. Äh, det är det ju inte. <laughs> Äg 15 konstverk. Äh, hur ska vi göra det här nu? Vi behöver ju ett jobb. Det var ett fint litet hus du hade i alla fall. Har jag en övervåning? Ja, det hade jag. Äh, just det, jag har ju ingen dator så jag kan inte söka jobb. <laughs> kan man söka jobb med... Du har väl en telefon antar jag? Äh... Inled en karriär. Ja, kolla! Gud, vad bra! Uh, jag vet inte vad hon är bra på. Uh -huh. Snittlön för dig? Okej. Okay. Oooh, 600 spänn. Inredningsarkitekt. Jag kommer vara jätteduktig på det här. Vad ska jag göra? <laughs> Ett nytt minneskort har lagts till. Använd det till att hantera foton som du tar. Ja, men jag vet ju inte vad jag ska göra. Klient, roomies, besök klientens tomt. Okej, okay, hur gör jag det då? Uh, how, how do I do this? Jag klickade på M nu. Roomies? Men vart är de då? Delgado? hacking uh, hacking Haha, <laughs> vilket namn! Men det är ju inga folk! Miljöavtryck? Nej, I don't care. Lynx? Men vart är, vart är? Var... Mm. Besök klientens tomt Under gigtiden? Aha, okej, okay. ja just det, det börjar ju imorgon ja. Uh, okej, okay. men än så länge då, så vi kan ju Vi kan laga lite mat. Uh, just det, du har inga pengar. Uh, sälj dig <laughs> Yay, på väg mot berömmelse, gud vad bra. Jag fick två shout-out points. Yay! Jag har fått tolv nya följare! My God! Oh, Hej! Hello! Come into my house! Jag kan inte bjuda på någonting because I don't own anything. Men kul att du är här! Åh, oh, där kommer den till! Nej, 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 det skulle jag inte göra! Du ska inte... Oh my God! Jag har ingen kontroll över mitt liv. Vänlig, vänlig presentation. Gå inte hem! Gå inte hem! Då var inte med. Åh, oh, bra. Åh, oh. oh. abborre? Ah, Okej. Okay. <laughs> Good to know! Mm, mm, mm. Fruktkaka, ett familjerecept. Vegetarianvänlig. Ja, ah, vad bra för att jag är ju det. Men du kan väl diska i köket, eller? Du! Du är ju rolig i alla fall. Du kan städa den också. Du tyckte ju om sånt. Ja. Yeah. You like to be clean. Busa med toalett. Är du fem år eller? Det är din toalett, ditt p... Oh. oh hello there, vem är du? Fånga honom. Ta han. Nej men titta, en till, hej hej. Nej men vänta, du var ju kändis! Hello there! Försök till presentation! Hon kom till mitt hus, okej? Okay? Fråga om intressen, varför är du ledsen för? Ja, vad passande att du behöver gå på muggen när det är du som har förstört den. Precis ja! Yeah. Mm. Ja men det du får väl laga den då, det var ju du som pajade den till att börja med. Åh oh, gud vad lång tid det där tar, nevermind, du får ha en trasig, trasig mugg. Du, du måste bli polers med den här i? Nej, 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 nej. Oh my god, I love you man. I love you. Oh my god. Uh, Okej, okay. she doesn't like you anymore. Romantik? Uh, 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 nej. Leave. Leave this house. Go away. Men jag såg att du hade fisk. Nej men titta, hela, hela staden är ju här. Gå dit. Go, go, go! Hela stan är ju och fiskar på bakgården, åh! Oh. Gud vad bra! Och det är fåglar! Hallå eller? Här måste vi ju då fiska, fiska lite, och du, Baku Han han så cool ut. Ta och fiska lite, du, du tyckte ju om det! Jag går och fiskar! Jaha okej, okay. jag suger, jag får inte fånga någon fisk här. Du kan inte, du inga pengar, kan jag anlita reparationsservicen utan att ha råd? <laughs> I can pay you, in not in money, in food <gasps> ja, men jag kan ju inte betala, I can't pay him uh, det här kommer bli stelt um, oh hello there kan jag betala i uh, natura? <laughs> Han blev arg. Så, ja, kolla vad glad du blev. Nu får du äta lite fruktkaka här. Eh, hämta rester. Och du har ju inget matbord heller, nej, så du... Ja, du, där var matbordet ja, vad bra placering av det. Makes all of the sense. Oh, she sleeps. So good. Yay, good morning! Okej. Okay. Du måste äta fruktkaka. Come on, man. Gud vad gott det är med fruktkaka klockan sex på morgonen. Mm, mm, mm. That's... Ja, men gå och kissa då, ditt... Jag är så himla snäll mot min sim. <laughs> så, ta en liten dusch i dusch Om en timme kan du gå och jobba. Ja! Ja, ja, ja! Och äh, Där! Men jag kan inte... Hur åker jag dit? Jag vet inte ens vart de bor. I don't even know where they are. Det är inte dem, och det är inte hon. Och det är inte dem. Är det dem? Nej. Eh. Okej, okay, vänta. Nu tar vi det lugnt här. Okej. Okay. Klient. roomies. Men hur åker jag till dem då? Äh. Uh. Uh. Mm. Måste jag liksom leta efter dem? Yes. Okej, okay, gud vad många världar det finns, Jesus Christ. Alltså, jag har ingen aning om vart de är. Gud vad många världar, ehh, uh, inte där. Är ni här? Hörde jag ska ta sån tid på mig för att hitta vart jag ska. Why? Oj, det där var Wow!

Yeah. Ja! men jag är ju här! Ja, titta! Jaha okej, okay. okay, nu, nu hänger jag med. <laughs> okay, som inredare är det viktigt att ha före och efterfoton för att dokumentera ditt jobb. Lär dig hur du tar kontrollen och fixar den perfekta bilden i lektionen Ta foton. Well hello there, how are we doing? Hello, hello! Nu ska vi, vi ska locka dem här. Jag vet inte riktigt vad det är de vill. Um. Uh. Jag fattar inte andra varum, så vad de vill. Uh. Vad var det, Vad ska jag renovera? <laughs> ja, kan du renovera ett rum? Okej, okay, jag ska bara renovera ett rum. Okay. Um. Jag vill veta om favoritdesign. Hej, hej! Du tyck, du ogillar medieproduktion, okej? Be att få inspirationer Tell me what you like Oj, oh, Jesus Okej, okay, du tycker du gillar uteplatsinredning Och du då? Uh, tavlan. Jesus Okej, okay, och du gillar inte färgen vit Okej okay. We have some things to do then. Men då, det här blir väl bra? Du gillar inte medieproduktion, du gillar utegrejer och du gillar inte vit. Då kan vi ju renovera... Vänta, hur ska vi göra det då? Jag vill använda utemöbler då, men jag kan inte använda utemöbler inomhus. Är det här någons rum? Är det här någons rum? Är det här någons rum? I don't know! Ja ah, men titta! Perfekt! Oh my god, det här är perfekt! Gå hit! this is perfect vad gör du nu? du ser så viktig ut eh, ta ett för-foto oj ja hjälp så, och så ställer vi oss här nej sluta sluta, gå dit can you go over there please? så och så tar du ett förefoto till <skratt> <skratt> ja och så tar vi ett från utsidan där fantastiskt okej okay. där men sluta nu titta på vad jag ber dig om nu oj, här ja, nu har vi det hörni Fantastiskt! Okej, okay. gå in i byggläget och gör renoveringar. När du skickat iväg klienterna, okej... Okay. Uh. <laughs> Hur gör jag det då? Uh, jag kan väl få fråga dig om lite mer inspiration? Okej, okay, men jag får inte veta något mer. Nice. Men, uh, go away now. Mm. Okej, okay. bye bye! Okej, okay, nu kan jag öppna byggläget. Okej, då ska vi se. Inga nya golvrutor tillåtna. Okej. Perfekt. Nu blev jag rich också. Men jag fick inte byta golv. Vad är det här? Utomhusvatten? What? Uh, men jag fick ju inte lägga till golvrutor. Nej, precis. Blir det blir inga golvrutor för dig. Okej, okay, nu ska vi se. Ingen media. <laughs> Uteplats och inte vitt. Det här kan vi klara. Uh, då vill jag ha bänkyta, vi gör en liten så här... nej inte bänkyta, komfort menar jag, en liten parkfeeling här vänta, kan man inte, där precis det där är ju lite mysigt fast den var ganska ful, vänta inte vit, den får inte vara vit då får den vara, där ja, beautiful, beautiful, okej okay. Eh uh, vad är det här? vad är det för någonting? what? Alltså jag, det här är out of my reach man finns det några, nån fin fontän? där! that's the one uh, en liten lykta oj den var väldigt liten <laughs> uh, oj oh jesus kristus så kul behöver vi inte ha uh, nej Uh, ja, blomster blomster vad är det där? hemåtervinning? Åh, oh, jesus kristus uh, nej åh um, oh, ja, yeah, because we can all get married nej uh, <laughs> nej men, men alltså varför är allting så stort? vad är det här för någonting? idyllisk ö, det är ett bröllop och du var en eld, är du också en eld? Jajjemen. Vad är här? Jag kan ha min båt här inne, vad bra. En cykel! Ja, men det, det är estetiskt. Eller hur? Vad är det här? Juleksaker. Utomhusaktiviteter? Men jag vill ju bara... Jag vill ha en blomma! Kan jag få ha en blomma, eller? Utomhusvatten? Där! Kan jag... Ja, en palm! Jag vill ha något litet, bara en liten... Liten buske, liten åh, oh. ja är det här, jag har aldrig varit stolt över något i mitt liv, vad är det här? Det är en liten, det är en liten katt. Eh, ja, äh, men han är så fin. Och så lite mysbelysning vill jag ha, nej gardiner, gardiner ska vi ha. Den kör vi på, men den måste vara mörkröd, nej, grön kanske. Blå, grön, ja. Jätteful. <laughs> äh, men jag har aldrig sett något vackrare. Fast jag såg att den här sidan blev lite... Åh, oh, vänta! Ja, men titta! Så. Kan jag ta bort de här? Bra. Och den där också. Bye. Och det där är ju irriterande. Åh, oh, jag fick ta bort dem. Vad bra. Så. Så att det är lite centrerat när man kommer in här va? Mm -hmm. tidningspapper, jag älskar tidningspapper. Uh, den får inte vara vit, det är allt jag vet. Uh, vilka roliga! Ja! Alltså det, det Jag har aldrig varit så stolt. Fy vad fult! Uh, men jo, lyktor vill jag ha nu. Jag vill ha the lamps. Vad är det här för kul? Måste vi ha ett bord kanske? Uh, kanske? The... <här> Hej välkommen till! <här> men det här ser ju fruktansvärt ut. Uh, vad har vi mer? Åh oh, ja! <här> Picknick! <här> Nej, där! Åh, oh, nej men alltså fy vad det blir fult. Det här går inte. Vi måste ha mera blommor i det här hörnet, det är det enda som kan rädda oss. Eh, den var fin. Den var alldeles för stor. Du är arg. Där. Ja. Åh, oh, det är så vackert. Jag har aldrig varit med om något så fult i hela mitt liv. Kan jag köpa en liten pool här eller? Vad är värdet för Ah, ja, kolla, kolla! Jag, jag kan få, äh, äh, Lampor på väggen Ja! Jag vill ha, ja. Men jag vill ha utomhuslampor För det sa han att han ville ha eh, Vad är det här? Det är en lampa De där Den är vit Ajabaja. Svart har ni hett något finare hjälp! Hallå? Nej, alltså det blir ju inte bättre än det här hörni. My God. Um, jag älskar cykeldetaljen här. Men den måste ta lite mer plats. Där, perfekt. Um, uteplatsinredning. Oj! Han tog mig hit! Och den där soffan var ju fin. Oj! Och lite lounge och den där var också jättefin oh my god men ska vi vara lite loungea istället då? bort med den där fast du får inte vara vit, det har jag lärt mig ah, jag bara, ja bara. du får vara grön ehm, och så har vi dig ja. du kan också vara grön det här blev ju lite roligare hörni ni ska ju liksom sitta här och, och, och lola med varandra är ju tanken. Ja men gud Vad är det här? VIB-portalens fontän. Alltså det är så vackert. Och du kan inte stå på en matta men då kan du ju inte sitta där då om du är där. Nej men det där blir ju fruktansvärt. Du kan stå där. Ja, gud vad fint. Där, fantastiskt. Och vad är du? Du är en, ett bord antar jag? Vänta Privacy please! <laughs> vad är du? Det är en golvlampa, men det vill jag inte ha. Jag vill ha ett uh. Jag vill ha ett bord! Vad är det här? köksutskap Ja, det är om ni vill grilla lite! Bort med dig! Ja! Nej men du är vit! Jag är stenhård nu alltså. Så, lite längre ut tack. Där. Och lite... Uh, uh, nej. Ja. Oj, oj, oj. Hörrni, det går ut för. Ja ah, men det här är så underbart. Det är så underbart. Okej. Okay. Jag, jag känner mig klar nu. Jag känner mig... Uh, källare. Ah, jag känner mig nöjd! Fast den där var jätteful den. Eh, nu känner jag mig nöjd! I feel satisfied with my work. Ta en liten lampa här också, det blir säkert jättebra. Så! Ja! Yes! Ta efter foton. Eh, gå dit. Inredningsarkitekt. Ta ett efterfoto. Åh, oh, det är så so pretty! Ja. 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 Nej, alltså det... Hallå, släpp ut mig. Visa klienten. Hur gör jag det då? Kalla klienten till tomt. Välj foton. Mm. I am excited. Och hon är hungrig. Ja. Åh, oh, hjälp! Och de är så förväntansfulla. Visa klienten. Men de är ju jättemånga. Oj, vilken presentation. My God. Det är som Home Makeover. Ah! Nej, men, ni, ni måste ju gå in i rummet. Oh my God. Oh my God. Oh my god it's so pretty! Ja, ja, ja. Och titta på den här, den är också ny. Ja, och den här är också ny. Och den där är också ny. Ja. Yes, uh, jag tror att de gillar det. Vi småpratar lite. Uh, hon gillar inte måleri, vad bra att jag inte har några tavlor här uh, Är du arg? Jag tror att jag har sett tillräckligt. Okej. Okay. Oj, buddy buddy. Okej, okay. be om slutligt utlåtande. Vad gör hon? Hon är crazy. Okej. Okay. Åh, oh, hon blev glad. Okej. Okay. En till. Vad säger du? Yes, han är också glad. Okej. Okay. Varför får jag inte göra det? Jaha, han är han är inte klar. Du verkar ju färdig i alla fall så jag kan väl fråga dig då. Yes! Han gillar det. Okej, okay. ja, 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 vad tycker du då? Are you happy? Vad säger du? Yes! Gud vad bra hörni. Yay! Ja! Yes! Då går vi hem. 700 simolions hörni. Vi är på god väg mot en miljon. Ja. Yeah! Jaha, det där gick ju bra. Klienterna gillar verkligen sin nya layout. Den vassa känslan för detaljer gav utdelning både i simdaler och anseende. Åh, oh, jag är befordrad också! Inredningstekniker! Okej! Okay. Nice! YAY! VI ÄR RICH! VI HAR 1083 ARTITRE Det blir väl bra, han kommer ju... just det, han kommer ju eh, fakturera oss där han stackars <laughs> kuppen oh. Men, vi tar och lämnar det för idag Ni, vi har tjänat våra första simulinaner och jag är stolt över oss. Det kändes bra. Vi eh, ses nästa gång, på du kommentera vad du tycker nedanför. Please, så ses vi nästa gång. då!